Så är det då dags för bidrag nummer 7. Alcazar med Alcazar. Det har blivit mer eller mindre tradition att Alcazar tar sig till finalen via andra chansen, men de är så välkomna. Många pekar på likheterna mellan Alcazar och ABBA. Duktiga sångare, två pojkar, två flickor, lite håglöst gifta med varandra så där. Alla vill vara Agneta egentligen. Och båda två är väldigt duktiga på att tolka sin samtid i elegant musik. Nu är de här i Globen kompletta med sin egen lilla glob. Melodi nummer 7, Alcazar. Text Niklas Edberger, Johan Fransson, Tim Larsson och Tobias Lundgren. De har också skrivit musiken tillsammans med Anders Hansson. Två killar och två tjejer i lustiga kläder. Ni känner igen framgångsreceptet. Fast den här gången heter de inte ABBA utan Alcatraz. Är det lämpligt att döpa ett popband efter en av världens mest ökända fångvårdsanstalter? Jaha, men vi heter Alcazar. Det var inte dig jag frågade. Vem av er spelar vad? Du ser ut som en typisk trummis. Alltså, nej. Vi spelar ingenting. Vi sjunger. Vadå? Är det barbershop ni håller på med? Eller vadå? Alltså, musiken ligger förinspelad på band. Du är medveten om att det här filmas. Snart vet hela svenska folket att ni fuskar. Jag tror inte det kommer som någon nyhet direkt. Nej, kanske inte, men jag kommer säga att ni kommer få fan för det här, den saken. Jag har ett nytt namn åt er som jag tror kommer bli jätteaktuellt. Popgruppen Tidaholmsanstalten. Lycka till!
Tack så mycket.